Ska vi hjälpa Island på scenen där? Ja, vi ska hjälpa Island. Vad ska fan ska vi hjälpa Island för? Det är väl bra. Island är typ världens onödigaste land. De har inga resurser. Land. De har inga resurser som kan vara till någon hjälp för oss. Till någon hjälp för oss. Okej, nu är jag bra. Nu har jag gjort allt som fanns i min hjärna.